Amén. Amen. ¿Estamos listos para compartir la palabra del Señor? Är vi redo för att dela med Guds ord? Yo sé que muchos de ustedes se están preguntando, ¿y qué hace ahí de nuevo? Jag vet att många frågar sig, vad gör hon här igen? Pero bueno, vamos a compartir la palabra del Señor. Men vi ska dela nu Guds ord. Porque la semana pasada estábamos hablando de alcanzar una fe con una medida. För förra veckan talade vi om att nå en tro med en mängd tro. Y la medida que decía Pedro era la que él y los apóstoles habían tenido. Och den mängden tro var den som apostlarna Pedro och apostlarna hade nått. Y decía que la multiplicación de la gracia sobre nosotros Och det talade om multiplikationen av nåden för oss, över oss. Iba a depender de algo que Dios ya había hecho. Skulle bero på någonting som Gud redan hade gjort. Y además de eso, Och plus det, de nuestra decisión de mantener esa gracia angående våran beslut om att ha kvar den här nåden. y permitir que la fe crezca en nosotros. Och tillåta att tron ska växa i oss. Que la fe fuera a crecer en nosotros, Att tron ska börja växa i oss no iba a depender de Dios, beror inte på Gud, sino que iba a depender de lo que nosotros hiciéramos, utan det kommer bero på vad vi gör. cómo nosotros ejercitamos esa fe. Hur vi arbetar med den tron. Y vamos a ser desafiados Och vi kommer bli utmanade para seguir creyendo, för att fortsätta att tro. para creer más, För att tro ännu mer. porque lo que decimos que creemos För det vi säger att vi tror tiene que ser probado. måste bli prövad. En medio de las dificultades, När vi går igenom olika situationer och svårigheter, nuestra respuesta, nuestra actitud våran beslut, våran attityd va a depender de la fe que tengamos. kommer bero på den tron som vi har. Si salimos corriendo desesperados a cualquier parte, Om vi springer helt desperata till vart som helst, entonces estamos mostrando då bevisar det dónde tenemos nuestra fe. vart våran tro är. Pero ¿qué es la fe? Men vad är tro? Y eso es lo que vamos a ver ahora. Och det är det vi ska se nu. Hebreos capítulo 11. Hebreerbrevet kapitel 11. Yo sé que aquí hay muchos que se lo saben de memoria. Jag vet att det är många här som kan det här utantill. ¿Cuántos se lo saben de memoria? Hur många kan det här utantill? Tenían el punto en la escuela bíblica, ¿cierto? Era Ja. pregunta fija. Det var en klar fråga. Vamos a leer Hebreos capítulo 11, versículo 1 al 3. Vi ska läsa Hebreerbrevet kapitel 11, vers 1-3. Tron är en övertygelse om det man hoppas, en vishet om det man inte ser. Genom tron fick fäderna sitt vittnesbörd. Genom tron förstår vi att världen har skapats genom ett ord från Gud, så att det vi ser inte har blivit till av något synligt. Es pues la fe, la certeza de lo que se espera, la convicción de lo que no se ve, porque por ella alcanzaron buen testimonio los antiguos. Por la fe entendemos haber sido constituido el universo por la palabra de Dios, de modo que lo que se ve fue hecho de lo que no se veía. Hay una versión que lo dice en una forma bastante simple. Det finns en annan version som säger det ännu enklare. Que dice que la fe es Som säger att tron är confiar en Dios, es estar totalmente seguro att ha tillit till Gud och vara helt säker de que uno va a recibir lo que espera. att man kommer få det man väntar sig. Es estar convencido Det är att vara övertygad de que algo existe. att någonting existerar.
aun cuando no podamos verlo. än när vi än inte ser det med våra ögon. Dios aceptó Gud har accepterat a nuestros antepasados våra förfäder porque ellos confiaron en Él. för att de hade tillit till honom. Y nosotros creemos que Dios Och vi tror att Gud creó el universo con una sola orden suya. har skapat universum genom ett enda ord. Lo que ahora vemos Det vi ser nu fue hecho de cosas vart gjord av saker que no podían verse. som vi inte kunde se. Eso dice esa versión sencilla. Det är den version som säger det enkelt. Y habla de que la certeza es asegurarse. Och det talar om den här övertygelse och vara helt och hållet övertygad. Y que la convicción es tener la prueba de que eso es verdad. Och visheten är att ha provet att det är sanningen. Y habla también de la espera. ¿Y qué significa esperar o confiar? Och det talar också om att vänta eller ha tillit. Vad betyder det? Pero ¿cómo se obtiene la fe? Hur får vi tron? Vamos a leer lo que dice Romanos capítulo 10. Vi ska läsa det som står i Romarbrevet kapitel 10. 10. Vers 13 till 17. Ty var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Men hur ska de kunna åkalla den som de inte har kommit till tro på? Och hur ska de kunna tro på det som de inte har hört? Och hur ska de kunna höra om ingen har predikar? Och hur skulle några kunna predika om de inte blivit utsända? Det står skrivet: hur ljuvligt är inte stegen av dem som förkunnar det goda budskapet. Men alla vill inte lyda evangeliet. Jesaja säger: Herre, vem trodde på vår predikan? Alltså kommer tron av predikan och predikan i kraft av Kristi ord. Porque todo aquel que invocar el nombre del Señor será salvo. ¿Cómo pues invocarán a aquel en el cual no han creído? ¿Y cómo creerán en aquel de quien no han oído? ¿Y cómo irán sin saber quién les predique? ¿Y cómo predicarán si no fueren enviados? Como está escrito: cuán hermosos son los pies de los que anuncian la paz, de los que anuncian buenas nuevas. Mas no todos obedecieron al evangelio. Pues Isaías dice: Señor, ¿quién ha creído a nuestro anuncio? Así que la fe es por el oír, y el oír por la palabra de Dios. Amén. Dice que para crecer nosotros tenemos que conocer del tema. Para poder tener fe, nosotros tenemos que saber de qué se nos está hablando. För att kunna ha tro måste vi veta om vad det är de talar till oss om. Para que exista la fe, För att tron ska existera och finnas se tiene que hablar del tema, så måste man prata om ämnet, de la salvación, om frälsningen, del poder de Dios, om Guds kraft, de la bondad de Dios. om Guds godhet. Alguien tiene que hablarlo. Någon måste tala om det. Se lo tiene que decir a alguien. Man måste säga det till någon. Cosa que esa persona cuando lo escuche, Saken är att den personen, när den hör den, entonces va a poder creerlo och då kommer den kunna tro på det, o no creerlo. eller inte tro på det. Va a poder tomarlo como algo verdadero de parte de Dios. Man kommer kunna ta det som något verkligt från Gud. Para mantener la fe y multiplicarla, För att kunna behålla tron och kunna multiplicera den, tenemos que mantenernos escuchando la palabra. så måste vi stå på oss och höra Guds ord. Y no se trata de escuchar con los oídos naturales, Och det handlar inte om att lyssna med våra naturliga öron. porque muchos de nosotros hemos leído la Biblia. För många av oss har läst Bibeln. Muchos de nosotros escuchamos la Biblia en audio que existe hoy día. Många lyssnar på Bibeln genom att höra det i apparna.
pero aún así no crecemos. Men än om vi gör det så växer vi inte. De todas maneras, Dios no lo vemos más grande. Men vi ser ju inte Gud större för det. Seguimos viendo los problemas más grandes que a Dios. Vi ser fortfarande problemen större än Gud. Así que los oídos naturales Så de naturliga öronen, son una ayuda, det är en hjälp. pero no son los que determinan que crezcamos. Men det är inte det som kommer vara slutligen för att vi ska växa. Mateo capítulo 13, versículo 23. Matteus evangeliet kapitel 13. Está la conocida historia del sembrador. Y ahí dice, Där står det, de que el que oye den som hör y entiende la palabra och förstår ordet va a dar fruto. kommer ge frukt. O sea que tiene que pasar por el oído, Så det måste gå igenom örat entenderlo en el espíritu, och förstå det i anden. y entonces eso va a producir una acción. Och då kommer det producera en aktion. Y yo actúo a favor de la acción Och jag gör det till det jag aktionerar. o me voy en contra de lo que estoy entendiendo. Eller jag går emot det jag har förstått. Eso se llama desobediencia. Det heter olydig. Pero si yo obedezco a la palabra, Men om jag lyder ordet, porque yo entendí que Dios me está hablando, för jag har förstått att Gud talar till mig, eso tiene que traer un fruto. det måste ge en frukt. Y no oír, Och inte lyssna, o no querer oír, eller inte vilja lyssna, o no querer seguir escuchando, eller inte vilja fortsätta att höra, nos va a desviar. kommer göra att vi går urleder oss, vilseleder oss. Hay gente que siempre escucha las cosas mal. Det är vissa människor som alltid hör eller lyssnar dåligt. ¿Conocen a esa gente? Känner ni till sådana människor? Que tú dices oído y te dicen odio. Att du säger öra och de har förstått något helt annat. En español se parece. Liknelsen är på spanska då. ¿Mm? Pero si nosotros no entendemos lo que verdaderamente el corazón de Dios quiere transmitir, Om vi inte förstår det Guds hjärta vill tala till oss, vamos a vivir equivocados så kommer vi leva i olika fel. y vamos a extraviarnos de la fe. Och vi kommer gå vilseledda ur tron. Primera de Timoteo, Första Timoteus, voy a usar hartos versículos por si acaso, vi ska ta upp ganska många verser. capítulo 6, Kapitel 6, vers 20-21. Käre Timoteus, bevara det som har överlämnats åt dig och vänd dig bort från det oandliga, tomma pratet och invändningarna som kommer från det som kallas kunskap utan att vara det. Somliga har kommit bort från tron genom att bekänna sig till den kunskapen. Nåd vore med er. Primera de Timoteo 6, 20-21, dice, oh Timoteo, guarda lo que se te ha encomendado, evitando las profanas pláticas sobre cosas vanas y los argumentos de la falsamente llamada ciencia, la cual profesando algunos se desviaron de la fe. La gracia sea contigo. Amén. Y con estos pasajes de la Biblia, Och med de här berättelserna från Bibeln nosotros podemos ver que el Señor nos estaba preparando para un tiempo. så kan vi se att Herren håller på att förbereda oss för en tid. Nos estaba preparando a Timoteo Förbereder Timoteus här y a todas las generaciones och alla generationer por algo que está pasando hoy en día. till någonting som sker idag. Nos está preparando para enfrentar a los medios de comunicación. Det förbereder oss för att kunna stå emot alla information och allt som har media att göra.
para los últimos tiempos. för de sista tiderna. Dice que evitemos las profanas pláticas. Att vi ska vända oss bort från det tomma pratet. A la gente le gusta conversar Människor gillar att prata y mostrar lo que sabe, och visa vad de kan. sobre todo si se trata de Dios y de religión. Och framför allt om det handlar om Gud och religioner. Y mezclan que Dios es religión Och blandar att Gud är en religion. y que los cristianos son religiosos. Och att kristendomen har någonting med religiösa att göra. Algunos son religiosos, Vissa är religiösa, pero la mayoría tiene la vida de Cristo. men nästan alla har Kristi liv i sig. Amén. Amen. Pero está hablando de que iban a haber gente que venía con argumentos. Och det talar om att det skulle vara människor som skulle komma med invändningar Iba a usar el conocimiento. och kommer använda kunskap. Iba a usar la ciencia. Ja, all slags kunskap. Y entonces, de esa forma, Och då på det sättet nosotros vamos a estar muy informados. så kommer vi vara väl informerade. Y nosotros creemos todo lo que sale en la prensa, en los medios de comunicación. Och vi tror allting som står skrivet i olika nyheter och medier. Y si nosotros escuchamos más eso Och om vi lyssnar och hör mer av det y menos de la palabra de Dios, och mindre av Guds ord, nos podemos extraviar de la fe. kommer vi kunna kanske komma ifrån sanningen. Como ejemplo voy a poner, Jag ska ge till exempel. ¿cuántos ven películas aquí? Hur många ser filmer här? Dos, uno nomás. Ah, varios. Många. ¿Cuántos miran películas de este Jimmy Carrey? ¿Cómo se llama? Hur många har sett filmer med Jim Carrey? ¿Mm? Bien. ¿Cierto? Hay una película de este chistoso actor Det finns en film med den här komikern, skådespelaren, que se encuentra con un Dios ocupado. som, No voy a decir el título de la película. som hittar sig med en Gud som är väldigt upptagen. Y ese Dios está tan ocupado con los problemas de la gente Och den guden är så upptagen med alla problem som människorna har, que necesita vacaciones. och Gud behöver semester. ¿La han visto, cierto? Har ni sett den? Sí, ya. Y entonces, bueno, este hombre queda haciendo la tarea de Dios Den här mannen gör Guds jobb. y muchos creen, Och många tror que el Dios verdadero att den sanna guden también usa los mismos métodos de este caballero gör exakt likadant som den här skådespelaren. y que también se cansa de la gente, Och att han också blir trött av människor. que de día y de noche están llamándolo Att kväll och dag så ringer de honom. y que necesita vacaciones. Och att han behöver semester. Pero por lo bueno que sean las vacaciones para nosotros, Men hur goda än semesterna är för oss, según la palabra del Señor, så som det står skrivet i Guds ord, Dios nunca se toma vacaciones så tar Gud aldrig semester a causa de nosotros. på grund av oss. Porque Él quiere estar con nosotros, För han vill vara med oss, aun cuando nosotros estemos de vacaciones. fast vi är i semester. Pero hay personas también Men det finns människor också que cuando escuchan a los predicadores som lyssnar på olika predikanter o cuando leen la Biblia, eller läser Bibeln, ellos se duermen o se aburren somnar eller tycker att det är tråkigt, porque no entienden. för man inte förstår. Pero cuando ven una película del mismo tema, Men om man ser en film som handlar om samma entonces la ämne, miran då tittar man på den y entonces creen och då tror man que todo lo que sale en la película att allting det som visas i filmen es la realidad. är sanningen. Una vez miraba una película En gång när vi tittade på en film, y cuando Abraham iba a enterrar tenía que matar a su hijo, och när Abraham skulle döda sin son,
En la película salía que él decía no. I filmen så var det att han sa nej Y lloraba och grät. y se resistía. Och han liksom ville inte göra det. Eso lo hacen para ponerle emoción a la película. Det gör de för att få lite mer känsla i filmen. Pero la palabra de Dios Men Guds ord no nos dice que Abraham hizo eso. står det inte att Abraham gjorde så. Otros ejemplos a nosotros nos pasaba seguramente cuando estábamos en el colegio, Andra exempel är att när vi gick i skolan, que nosotros teníamos que leer un libro y hacer una prueba del libro. att vi var tvungna att läsa en bok och skriva prov angående boken. Y había muchos que tomaban el camino corto. Och det var många som tog den korta vägen. Se conseguían un resumen, Tog en liten resumé, recension. una recensión. O buscaban a alguien que se lo contara, Eller letade efter någon som redan hade läst den. o leía las primeras páginas, las de al medio y al final, Eller läste de första, de i mitten och sista sidorna. o miraba la película. Eller tittade på filmen. Pero leer el libro completo Men läsa hela boken demandaba esfuerzo, skulle man vara tvungen att ge från sig själv. concentración. Och koncentrera sig. La gente que lee un bestseller Människor som läser de här bestsellers y después tú le dices que de ese libro van a hacer una película, och sen säger man att från den boken så kommer de göra en film. van y ven la película. Går och tittar på filmen också. Pero la mayoría de la gente Men en stor del av människor no les gusta la película. gillar inte filmen. Siempre dicen que el libro fue mejor. De säger alltid att boken var bättre. Es seguro que no le va a gustar. Det är säkert att de inte kommer gilla den. Siempre es mejor lo original, Det är alltid bättre med det originella. porque viene de la fuente. För det kommer från källan. Siempre es mejor el original, Det är alltid bättre med originalet. porque nosotros, el ser humano, För vi människorna, somos muy creativos. vi är jättekreativa. Y por eso nosotros podemos transformar las realidades. Och det är därför vi kan transformera verkligheten. ¿Cuántos han mirado fútbol estos días? Hur många har tittat på fotboll de här dagarna? Hoy qué pocos. Ah, ya. Hace unos días atrás För några dagar sedan salió un equipo, no me acuerdo cuál es, det var ett lag, jag kommer inte ihåg vilket lag. y hay uno de los jugadores Och en av spelarna que canta llorando. som sjunger och gråter. Y la prensa Och medierna alrededor del mundo runt omkring världen empieza a decir que él lloraba porque su hermano había muerto 2 horas antes. säger att han grät för att hans bror hade dött för 2 timmar sedan. Y es triste. Och det är sorgligt. ¿Cuántos creyeron eso? Hur många trodde på det? Porque le creemos a lo que nos dice la prensa. Varför tror vi det som står skrivet i media, eller det de säger i medien? Nosotros le creemos. Vi tror på det. Son confiables. Är det någonting att lita sig för? Están ahí para informarnos. Är de där för att informera oss? Pero era verdad que el hermano de ese jugador había muerto. Men var det sanning att bror till den här spelaren hade dött? Pero no 2 horas antes, Men inte 2 timmar innan, sino que unos años antes. utan några år innan. Los periodistas tuvieron que pedir perdón De som var i medierna var tvungna att be om förlåtelse por haber dado mala información. för att ha gett fel information. Pero ¿por qué yo toco estos casos? Varför tar jag upp de här fallen? Porque es muy fácil para nosotros detrás de la pantalla För det är jättelätt för oss som står bakom tv-rutan creer lo que nos dicen ahí. tro på det de säger där.
porque confiamos en esas personas. För att vi har tillit till de här människorna. Porque hay leyes que rigen a la televisión För det finns vissa lagar som är angående TVn. y al internet y a todas esas cosas. Och internet och allt det. Pero nosotros no podemos discernir Men vi kan inte urskilja qué es verdad y qué es falso. vad som är sanning och vad som är sant. Qué es medio verdad. Det som är halvt sanning. Y de la misma forma, Och på samma sätt, todo lo que digan de Dios allt det de säger om Gud y de lo que Dios hace och det Gud gör y del poder de Dios och Guds kraft, también nos afecta. det affekterar oss också. Påverkar oss också. Hay mucha gente Det finns massa människor que se alimenta de lo que se dice, som får näring av det de säger. lo que diga la televisión o lo que digan otros. Det som TV säger eller det någon annan säger. Y a raíz de eso tienen mucha fe, Och på grund av det så har de mycket tro. pero una fe errada. Men det är en fel tro. Porque fe es creer, Tro är och tro. es creer, es confiar. Tron är att ha tillit. Y a veces confiamos en un montón de cosas, Och ibland har vi tillit i massa saker. pero no confiamos en lo que Dios dijo en su palabra. Men vi har inte tillit av det Gud har sagt i sitt ord. En 2 de Timoteo capítulo 2, I andra Timoteusbrevet, versículo 15 al 18, kapitel 2, vers 17 till 18. 15. Förlåt, 15 till 18. Gör allt du kan för att bestå provet inför Gud, likt en arbetare som inte behöver skämmas utan rätt delar sanningens ord. Men oandligt tomt prat ska du akta dig för. Det som befinner sig med sådan kommer att göra allt större framsteg i ogudaktighet. Och deras ord kommer att sprida sig som cancertumörer till de som hör Hymenius och Phileus, som har kommit bort från sanningen. De bryter ner tron för somliga när de säger att uppståndelsen redan har ägt rum. Procura con diligencia presentarte a Dios aprobado como obrero que no tiene de qué avergonzarse, que usa bien la palabra de verdad. Mas evita profanas y vanas palabrerías, porque conducirán más y más a la impiedad, y su palabra carcomerá como gangrena, de los cuales son Himeneo y Fileto, que se desviaron de la verdad, diciendo que la resurrección ya se efectuó, y trastornan la fe de algunos. Dice que habían conocidos cristianos, está hablando dos personas acá. Här talar det om två personer. Ellos eran conocidos De var kända. y fueron conocidos de que también se equivocaron. Och de var kända också för att de hade gjort fel. Hablaron mucho, De gjorde misstag och de talade mycket. pero estaban desviados de la fe. Men de hade kommit bort från sanningen. Pero su palabra era tan poderosa Men deras ord var så mäktig que era contagiosa. att det smittades. Dice que era gangrena. Det står att det sprider sig som cancertumörer. Hace unas semanas atrás, För några veckor sedan el Señor me mostraba algo que me dio vuelta a todo. visade Herren någonting till mig som vände upp och ner på allting. Y me ha hecho meditar mucho. Och det har gjort mig meditera mycket. Y hay un versículo Det finns en vers en Lucas capítulo 18, i Lukas kapitel 18, versículo 6 al 8. vers 6-8. Och Herren sade, hör vad den orättfärdiga domaren säger.
ska inte då Gud skaffa rätt åt sina utvalda, som ropar till honom dag och natt, då han ju lyssnar tåligt till dem. Jag säger er, han kommer snart att skaffa dem rätt. Men ska vi väl Människosonen när han kommer fram finna en sådan tro på jorden? Y dijo el Señor, oíd lo que dijo el juez injusto. ¿Y acaso Dios no hará justicia a sus escogidos que claman a Él día y noche? ¿Se tardará en responderles? Os digo que pronto les hará justicia. Pero cuando venga el Hijo del Hombre, ¿hallará fe en la tierra? Y esta palabra empezó a hacer un eco dentro de mí. Och det här ordet började vara som en eko inom mig. Cuando venga el Hijo del Hombre, o sea Jesucristo, När Människosonen ska komma, alltså Jesus Kristus, ¿hallará fe en la tierra? kommer han finna tro på jorden? Está hablando aquí de gente que necesitaba a Dios, Här talar det om människor som behöver Gud, que buscaba ayuda som sökte hjälp y que iban a Dios buscando soluciones. och tog sig till Gud för att hitta sina lösningar till sina problem. Pero dice que Dios iba a hacer justicia Men här står det ju att Gud kommer göra rätt för dem, a los que clamaban de día y de noche. till de som ropade dag och natt. Eso no significa que lo único que vamos a hacer es orar delante de Dios todo el día y no vamos a hacer otra cosa. Det betyder inte att det är det enda vi ska göra, och ropa och söka Gud och inte göra något annat. Pero la fe consiste Men tron är baserad que estés haciendo lo que estés haciendo durante el día, att om du gör det du gör under dagen, tu fe está puesta en Dios. så är din tro i Gud. Tu confianza está puesta en Dios. Din tillit är i Gud. No importa lo que estás viendo, Det spelar ingen roll vad du tittar no importa lo que estás sintiendo, eller vad du känner no importa lo que te estén diciendo, eller vad någon säger till dig, sino que es más fuerte lo que Dios dijo de ti. utan det är starkare det Gud har sagt om Lo dig. que Dios ha dicho como solución para tu problema. Det Gud har sagt som lösning till ditt problem. Pero eso no es lo que vemos hoy en día. Men det är inte det vi ser idag. Dice que cuando venga el Hijo del Hombre, Det står att när Människosonen kommer, ¿cuándo va a venir el Hijo del Hombre? när kommer han komma? Pronto. Snart. No sabemos cuándo. Vi vet inte när. Pero así como la mujer que está a punto de dar a luz, Men just som kvinnan som snart ska föda, arregla tu maleta. så gör klart din bagage. Pero hay una cosa que dice el Señor. Men det finns en sak som Herren säger. Cuando Él venga, porque va a venir, Och när Människosonen kommer, för han kommer komma. si tú lo crees o no lo crees, es otro problema. Om du tror på det eller om du inte tror på det, det är Pero ett la annat problem. palabra de Dios dice Men Guds ord säger så, que Él va a venir. att han kommer komma. El mundo ignora, Världen ignorerar, la televisión lo ignora, TVn ignorerar, los periódicos no hablan de eso, tidningarna talar inte om det. pero de que Jesús va a venir, Men att Jesus kommer, viene. han kommer. Cuando Él venga, Och när han kommer, el versículo este dice, står den här versen: ¿acaso el Hijo del Hombre men ska väl Människosonen, hallará fe en la tierra? kommer han finna tro på jorden? ¿Por qué dijo esto? Varför sa han så här? Lo dijo Jesús, Det var Jesus som sa det. 2000 y tantos años atrás. 2000 år sedan. Él que estaba lleno de fe, Han som var fylld av tron, produciendo fe en sus apóstoles, som producerade tron i hans con apostlar, promesas para el futuro del hombre. som hade massa löften till människorna. Él pregunta Han frågar, que cuando Él vuelva, när han kommer tillbaka, ¿hallará fe en la tierra? kommer han finna tro på jorden? Podríamos preguntarnos,
¿cuántos de nosotros confiamos completamente en el Señor? Vi kan fråga oss hur många av oss har 100% tillit till Herren? ¿O tenemos poquita fe? Eller har vi lite tro? ¿O no tenemos fe? Eller har vi inte tro alls? ¿Hallará fe en la tierra? Kommer han finna tro på jorden? ¿Hallará fe en la iglesia? Kommer han finna tro i församlingen? ¿Hallará fe en tu casa? Kommer han finna tro i ditt hem? ¿Hallará fe en tu vida? Kommer han finna tro i ditt liv? Hay algo que el Señor me mostraba respecto a este versículo. Det fanns någonting som Herren visar angående den här versen. Y algo que me tocó en lo más profundo de mi Och corazón. någonting som rörde mig i det djupaste av mitt hjärta. Es el peligro Det är faran. en el que nosotros estamos, I den faran vi är i dagens läge. pero el peligro más grande Men faran som är ännu större de los niños. av barnen. ¿Por qué? Varför? Porque la fe es un proceso. För att tro har en process. Es un proceso que se alimenta desde afuera. Det är en process som får näring utifrån. La fe crece adentro, Tron växer inombords. pero se recibe por el oído. Men man får det genom örat och genom att höra. Se alimenta. Den får näring. Si los niños hoy día están escuchando Om barnen i dagens läge lyssnar, confesiones de fe, alltså de som erkänner tron. si los niños están escuchando Om barnen lyssnar, la palabra de Dios, Guds ord, las promesas de Dios, Guds löften, entonces sí van a tener fe. då kommer de ha tro. Porque quizás el Señor no viene esta noche. För att kanske Herren kommer i natt. Inte kommer i natt. A lo mejor se demora. Han kanske dröjer. A lo mejor yo me voy con el Señor. Jag kanske åker med Herren Muero antes, quiero decir. innan. Pero si el Señor se tomara unos años más en venir, Men om det tar några år till innan Herren kommer, encontrará fe kommer han finna tro en nuestros niños, i våra barn. en los que son bebés hoy día, De som är bebisar idag, en los que están creciendo hoy día. de som växer idag. El Señor me mostraba Herren visade que si la fe es la certeza de lo que se espera att om tron är övertygelsen av det man väntar y la convicción de lo que no se ve, och övertygelsen av det man inte ser. las generaciones del siglo XXI Generationen av de här seklet, aún nosotros mismos, än vi, es la generación är den generationen que todo lo ve primero. som ser allting först. La tecnología le hace todo posible. Allting som har med det tekniska gör det möjligt. Es un estilo de vida. Det är en sätt att leva. La tecnología hoy día Teknologin idag hace de que los niños trabajen con figuras, con imágenes. gör att barnen arbetar med bilder Y que lo hagan rápidamente. och att de ska göra det fort. Y nosotros también estamos en eso. Och vi är också i den. ¿Cuántos tienen un dedo poderoso? Hur många har en kraftfull finger? Ustedes saben lo que estoy diciendo. Ni vet vad jag talar om. Con este o con este otro Med den eller med den es por solamente, så är det bara att göra så. y hacemos muchas cosas con un dedo poderoso. Och vi gör mycket med den här mäktiga fingret. Pero estamos frente a una generación Men vi står framför en generation a la que le pasamos una pantalla där vi ger en skärm y logramos que se quede tranquilo o tranquila. och där kan vi få dem lugna. Y entonces nosotros los mayores podemos vi- hacer otras cosas. Och vi som vuxna kan göra andra saker. Mientras el niño está siendo influenciado, Medan barnet blir inspirerad eller påverkad,
de mirar av att titta y está tan acostumbrado a mirar och är så van att titta que no aprende a escuchar. att han inte kan lära sig att höra. Ustedes saben que tengo una nieta Ni vet att jag har ett barnbarn y cuando escucha una canción och när hon hör en låt corre a la pantalla så springer hon till skärmen y mira la pantalla. och tittar på skärmen. Cuando habla por teléfono När hon pratar i telefonen y escucha una voz, och hör en röst, da vuelta el teléfono vänder på telefonen para ver dónde está la persona. för att titta var personen är. Y esto va a crecer, Och det här kommer växa va a crecer och kommer växa y va a crecer. och kommer fortsätta Y es växa. una generación Och det är en generation que está viendo todo el tiempo, som tittar hela todo tiden. lo ve, Allting måste man titta. todo se puede transformar mirando y usando el dedo. Allting kan transformeras genom att man tittar och använder sitt finger. Ustedes saben lo que es el Photoshop. Ni vet vad Photoshop är. Entonces todo lo que quiere, Allting det man vill en el color que lo quiera, och vilken färg man vill, entonces lo pueden hacer. det kan man göra. Ellos empiezan a conocer. De börjar känna. Se enojaron, por eso están llorando. De vart arga, det är därför de gråter. Ellos empiezan a conocer De börjar känna till el poder de su mano kraften av sin hand y conocen poco och känner lite till del poder de la mano de Dios, av kraften av Guds hand. porque es más fuerte, För det är starkare, más color, det är mer färg, más influencia. det är mer influenser. Nosotros podemos editar nuestra vida en imágenes, Vi kan göra vårt liv i olika bilder. podemos cortar, crear, Vi kan klippa och skapa, transformar transformera lo que no es. det som inte Yo är. puedo ser rubia y de ojos azules en una foto. Jag kan i en bild vara blond med blå ögon. ¿Imposible? Omöjligt, ¿No? inte. Salió por ahí una foto de todo un equipo cojo, con un pie nomás. Det var någon bild som de tog med en helt lag utan ett ben. ¿Es posible? Är det möjligt? En la foto sí. I bilden ja. Pero ¿qué pasa de todos aquellos niños que están creciendo creyendo que todo es posible? Men vad händer med alla barn som håller på att växa, som tror att allting är möjligt? Que todo lo que se puede hacer en un computador es posible. Att allting det man kan skapa i en dator är möjligt. Pero ¿qué hay de lo que es posible con Dios? Men vad händer med det som är möjligt i Gud? Esto es tan fuerte Det här är så starkt. que hablando de fútbol, När vi talar om fotboll, nosotros podríamos editar un partido de fútbol vi skulle kunna avstå från en match fotboll. Redigera en match. y la pelota, en vez de que sea redonda, la podemos hacer cuadrada. Och vi skulle kunna ändra på bollen istället för rund, att den skulle vara fyrkantig. ¿Se puede hacer? Kan man göra det? ¿Se puede hacer? Kan man göra det? Se puede hacer. Det kan man göra. En este mundo todo es I posible. den världen så är allt möjligt. Ahora es otra cosa jugar con una pelota cuadrada Men det är en annan sak att spela med en en la fyrkantig boll realidad i verkligheten. y que tenga los mismos efectos que una redonda. Och att det ska ha samma effekter som en rundboll. Pero lo que yo estoy diciendo que en el mundo cibernético de hoy, Men om det jag talar om, allting som har med internet idag, todo es posible. så är allting möjligt. Y eso es lo que las próximas generaciones van a saber. Och det är det alla generationer kommer veta. Nosotros sabemos todavía con la palabra Vi vet fortfarande att ordet, que para Dios todo es posible att för Gud är allting möjligt a través de la fe. genom tron. Pero ¿cómo es la fe? Men hur är tron? Creer en algo que no estamos viendo. Tro på någonting vi inte ser. ¿Se dan cuenta de la diferencia? Märker ni skillnaden? En el mundo de hoy, I dagens värld,
Esperar es una falta de tiempo. Vänta är för att vi inte har tid. A förlora tid. Vänta är att förlora tid. Así es que si la fe es la certeza de lo que no se ve Om tron är övertygelsen av det vi inte ser y poder esperar hasta que lo veamos, och kunna vänta tills vi ser det. lo que estamos viviendo, nuestra realidad, Det vi lever i våran verklighet es que esperar es pérdida de tiempo. är att vänta är bara förlorad tid. Y podemos ver Och vi kan se y después vemos y creemos. och vi ser sen om vi tror på det. Hay muchas cosas que nosotros podemos hablar de detalles, Det finns massa saker som vi skulle kunna prata i detaljer. pero la palabra dice que en los últimos tiempos Men Guds ord säger att i de sista tiderna van a ocurrir cosas que nosotros ya estamos viendo. kommer det ske saker som vi redan ser idag. Estábamos hablando, ¿hallará Jesús fe en la tierra? Vi talade om att kommer Jesus finna tro på jorden. Pero en Mateo 24 también nos habla de que una de las señales de los últimos tiempos Men i Matteus 24 så talar det också en av signalerna i de sista tiderna es que el amor de muchos se enfriará. kommer vara att kärleken i många kommer minska, kallna. ¿Qué tiene que ver esto con nosotros? Vad har det här med oss att göra? Que la palabra del Señor nos estimula Det är att Guds ord stimulerar oss a crecer en la fe. och växa i tron. Tenemos que entender Vi måste förstå que el escenario en el mundo att scenariet i världen para la venida de Jesucristo för återkomsten av Jesus ya está preparado. är redan klar. Hay un mundo completo Det finns en fullkomlig värld en el que se está entrenando a generaciones a vivir sin Dios. som man gör så att generationer lever utan Gud. Nosotros leíamos ahí en el versículo 3 acerca de la ciencia. Vi talade nyss i vers 3 angående kunskapen, Eller vetenskapen. vetenskapen. Y en Primera de Timoteo, no vamos a leer el versículo, pero en Primera de Timoteo 6 también Första Pablo Timoteus 6. Pablo le está dando consejos a Timoteo. Så ger Paulus råd till Timoteus. Y les está hablando, si ustedes lo pueden leer después en su casa, capítulo 6, versículo 20 al 21. Kapitel 6, Timoteus brevet 6, 20-21. Pero le está diciendo de que desviarse de la fe Att överlämnas åt tron, es creer algo que no ha dicho Dios. det är att tro på någonting som Gud inte har sagt. Nuestros niños van a escuchar el consejo de Dios. Våra barn, kommer de kunna ta till sig Guds råd? Kommer de höra Guds råd? Es fuerte. Det är starkt. Ellos van a tener que decidir De kommer vara tvungna att bestämma si creen en Dios o en Darwin. om de kommer tro på Gud eller Darwin. Y a Timoteo Pablo se lo estaba diciendo. Och Paulus sa till Timoteus, Dice, los argumentos de la falsamente llamada ciencia, invändningar som kommer från det som kallas kunskap, que las evite. att han inte ska lyssna på dem. En lo que nosotros creemos es lo que nosotros le enseñamos a nuestros hijos. Det vi tror, det är det vi lär våra barn. Ahí mismo en Primera de Timoteo 6, Här i första Timoteus kapitel 6, versículo 10, vers 10. dice, Ty kärlek till pengar är en rot till allt ont.
I sitt begär efter pengar har somliga kommit bort från tron och vållat sig själv mycket lidande. Porque raíz de todos los males es el amor al dinero, el cual codiciando algunos se extraviaron de la fe y fueron traspasados de muchos dolores. Hay gente Det finns människor que aman tanto a sus hijos, som älskar sina barn så mycket, que llegan a amar tanto el dinero, som älskar så mycket pengar, para de esa forma att på det sättet demostrarles a ellos cuánto les aman, bevisa för dem hur mycket de älskar dem. para darles todo lo que ellos quieran, För att ge dem allting det de önskar sig. incluyendo que eso les puede extraviar de la fe. Och till och med att det kan göra att de kommer bort från tron. La fe es un don de Dios. Tron är en gåva från Gud. Dios nos ha dado a nosotros el poder para creerle a Él. Gud har gett oss förmågan för att kunna och kraften för att kunna tro. Y la fe Och tron es mayor que el oro. är större än guld. Tiene más valor que el oro, Har mer värde än guld. pero tiene menos valor que el amor. Men har mindre värde än kärleken. Después le doy los versículos si quieren. Jag ger verserna sen. Cuando hablamos de esta fe, När vi talar om den här tron. este tipo de fe Den här tron. es que soporta ser probada. Och det måste bli prövad. Y esa es la fe que produce paciencia. Och det är den tron som producerar tålamod. Y esa es la que nosotros tenemos que ejercitar. Och det är den vi måste arbeta på. Cuando venga Jesucristo, När Jesus Kristus kommer, ¿hallará fe en la tierra? kommer han finna tro på jorden? ¿Hallará fe en mí? Kommer han finna tro i mig? ¿Hallará fe en mis hijos? Kommer han finna tro i mina barn? ¿Hallará fe en los hijos de mis hijos? Kommer han finna tro i mina barnbarn? En Lucas capítulo 8, I Lukas evangeliet kapitel 8. ¿cuántos se aburren de estar con la Biblia para adelante y para atrás? Hur många blir uttråkade No voy a mirar por si acaso. med Bibeln fram och tillbaka? Es más fácil Det är lättare que nos hablen, que veamos un video, att de talar till oss eller att vi tittar på en video a que nos tomemos el tiempo de escudriñar las escrituras. än att vi tar oss tiden och verkligen granska och söker i Guds ord. Lucas 8:25. Lukas 8:25. Es Jesús el que les dice a los discípulos, Det är Jesus som säger till sina lärjungar: ¿dónde está vuestra fe? Var är er tro? Jesús preguntó, Det var Jesus som frågade después que calmó la tempestad. efter att vindarna lydde hans ord. Después que Él hizo milagros. Efter att han gjorde mirakler. Después que los discípulos vieron el poder de Dios. Efter att lärjungarna såg Guds kraft. Después de haberlo conocido. Efter att ha lärt känna honom. Después de haber visto que nunca les defraudó. Efter att ha sett att han aldrig hade svikit dem. Jesús les pregunta, Så frågade Jesus: ¿dónde está vuestra fe? Var är er tro? Y eso es lo que el Señor nos pregunta hoy día. Och det är det Herren frågar oss idag. El escenario del mundo Världens scenario está preparado är förberedd para recibir al anticristo. för att ta emot Antikristus. ¿Te asusta eso? Blir du rädd för det? Pero ¿sabes qué? Men vet du vad? Lo que dice Mateo 24. Det Matteus 28 säger. Los que han recibido a Jesucristo como su Salvador De som har tagit emot Jesus Kristus som sin frälsare no lo van a vivir. kommer inte leva det Eller uppleva. eller uppleva det. Pero lo que hoy vemos Men det vi ser idag es el espíritu del anticristo. är anden av Antikristus.
es el espíritu contrario a Cristo. Det är anden som är tvärt emot Kristus. Y ese se niega a que se conozca a Cristo. Och han är emot att vi känner till Kristus. Ese se niega a que caminemos en la verdad. Han nekar att vi vandrar i sanningen. Es ese espíritu que quiere llevarnos extraviados. Det är den anden som vill att vi ska komma bort från sanningen. Que no creamos todo lo que dice Dios. Att vi inte ska tro på allting Gud Que säger. te conformes con creer que Él existe. Att du bara ska vara där och tro att han bara finns. Que te conformes con creer que Él te puede ayudar cuando tú lo necesitas. Att du ska nöja att du har allting det du behöver. Pero que no quiere Men vill inte que tengas comunión con Él. att du ska ha en gemenskap med honom. Que no quiere Som vill inte que crezcas en esa relación con Él. du ska växa i den relationen med Que honom. no quiere que no tengas miedo. Att han vill inte att du ska vara rädd. El anticristo, el espíritu del anticristo, Den anden av antikristus quiere que tú sí tengas miedo. vill att du ska vara rädd. Que tú sí estés distraída en otras cosas o distraído. Att du ska vara distraherad i något annat. Que te preocupes de todo lo que tú puedes alcanzar. Att du ska lägga din uppmärksamhet i allting du kan nå. Pero que no le dediques tiempo a Dios. Men att du inte ska ge din tid till Gud. Que te ocupes en todo lo demás. Men att du ska ge din tid till allt annat. Porque cuando ese espíritu del anticristo För att anden som är från antikristus puede tenerte ahí adormecido o adormecida kan ha dig där och bedövad en una silla cualquiera, i vilken stol som helst, en un televisor cualquiera, i vilken TV som helst, en un computador cualquiera, i vilken dator en som un helst, teléfono cualquiera, i vilken telefon som en una helst, revista cualquiera. i vilken tidning No som helst. importa lo que sea, Det spelar ingen roll vad det är. aquello que te entretenga o me entretenga. Det som gör att du har roligt och du är uppmärksam på. Porque si nosotros estamos ahí, För att om vi är där, si nuestros niños están ahí, om våra barn är där, entonces no nos preocupamos del prójimo. då tänker vi inte på vår nästa. Estamos tan enfocados en eso Vi är så fokuserade på det. que no vemos la necesidad del lado. Och då ser vi inte den nöden som den som är bredvid oss har. No vemos que el mundo se está perdiendo. Vi ser inte att världen går förlorad. No vemos. Vi ser inte. Quedamos ciegos. Vi blir blinda. Tenemos la vista corta. Vi har kort syn. Y entonces somos útiles para el reino del anticristo. Och då är vi användbara till antikristus rike. Multitudes Mängder adormecidas. som är förlamade. Quiere adormecer a la iglesia de Cristo. Som vill förlama och göra som Kristus församling sover. Pero el Señor Jesucristo dijo Men Jesus Kristus har sagt, que cuando Él venga, ¿hallará fe en la tierra? när han kommer han finna tro i jorden. Pero no depende de Él. Men det är inte det är inte han som kommer göra det. Depende de ti y de mí. Det beror på oss två. Porque esto es algo que nosotros sí tenemos que dedicarnos. För att det är någonting vi måste ägna oss åt. Tenemos que preocuparnos. Vi måste ta tid för det. Aleluya. Aleluya. Halleluja. Lo que el Señor me mostraba Det Herren visade mig, es que nosotros le estábamos entregando en bandeja att vi gav i fat eller bricka a toda una generación till våran generationer. Pero también me mostraba Men han visade också que tenemos las armas
Att vi har de vapnen, tenemos el poder vi har kraften para trabajar en contra de eso, för att arbeta emot det. para predicar la palabra, För att predika ordet. para contarles a ellos las bendiciones de Dios, För att tala om för dem Guds välsignelser. para no evitar que ellos conozcan la tecnología, Och att de inte ska vara så. pero podemos declarar y trabajar Men vi kan deklarera och arbeta. que esas cosas no van a ser más fuertes que el poder de Dios en la vida de ellos. Att de sakerna inte kommer vara starkare än Guds kraft i deras liv. Cuando venga el Hijo del Hombre, När människosonen kommer komma, ¿hallará fe en la tierra? kommer han finna tro på jorden? ¿Hallará fe en Suecia? Kommer han finna tro i Sverige? ¿Hallará fe en Estocolmo? Kommer han finna tro i Stockholm? ¿Hallará fe en Ictus? Kommer han finna tro i Iktus? ¿Hallará fe en tu casa? Kommer han finna tro i ditt hem? ¿Hallará fe en tu vida? Kommer han finna tro i ditt liv? Yo te doy gracias, Señor, Jag tackar dig, Herren, porque tú no quieres que seamos engañados, för att du vill inte att vi ska bli vilseledda. que no es religión lo que nosotros necesitamos, Det är inte religion det vi behöver, es que tu palabra sea viva en nosotros, utan att ditt ord ska vara levande i oss. a que te creamos cada día, Att vi ska tro på dig varje que a dag. veces nos va a costar creerte, Ibland kommer det vara svårt att tro på dig, pero podemos decidir men creerte, vi kan bestämma oss att tro på dig. podemos decidir Men vi kan bestämma que tú reines en nuestras vidas. att du ska regera i våra liv. Señor, te damos gracias Vi tackar dig, Herren, porque el espíritu del anticristo för att Antikristus ande no tiene poder en la iglesia de Cristo. har ingen kraft eller någon auktoritet i Kristus församling. Oramos por todos nuestros hijos y nuestros nietos. Vi ber för alla våra barn och våra Oramos por barnbarn, nuestros jóvenes. för våra ungdomar. Oramos por la Vi iglesia ber för församlingen, para que despertemos, för att vi ska vakna, para que no nos adormezamos, för att vi inte ska somna, sino que nos levantemos con poder, utan att vi ska resa oss med sino que kraften, creamos en Cristo, utan att vi ska tro i Kristus, sino que confiemos en Él att vi ska ha tillit till honom. y no permitimos Och vi tillåter inte que ninguno de ellos se pierda. att ingen av dem ska gå förlorad. Tenemos poder en nuestra confesión, Vi har kraften i aunque no lo våra vemos hoy día, bekännelser, fast vi inte ser det pero idag. tenemos poder en Cristo Vi har kraften i Kristus para prohibirle al diablo. för att förbjuda Por algo djävulen. estamos en la tierra todavía como iglesia, För vi är här i jorden som hans församling. porque en la iglesia está el poder de Dios För att i församlingen Guds kraft finns. para hacer retroceder a las För tinieblas. att se att mörkret ska backa. Y yo te doy gracias, Och Señor, jag tackar dig, Herren, por cada niño, för varje barn, por cada joven. för varje ungdom. Señor, te doy gracias porque en este verano Vi tackar dig för den här sommaren. el enemigo no podrá contra ellos. Kommer fienden inte kunna vara emot dem. Señor, porque ellos podrán ser För felices, att de kommer kunna vara lyckliga. porque ellos te conocerán cada día más. För att de kommer känna dig varje dag mer. Señor, porque tú tocarás sus För vidas. att du kommer röra deras liv. Oro para que te reveles en el corazón del más pequeño como del más anciano en este lugar. Jag ber för att du ska uppenbara i hjärtorna för de äldre i det här stället. Oro, Señor, por cada uno de aquellos niños que van a llegar. Jag ber för varje av de barnen som kommer komma. Oro por los niños de esta ciudad. Jag ber för barnen i den här staden. Oro por los niños de este país. Jag ber för barnen av den här landet. Oro por los niños de los países de donde venimos. Jag ber för alla barn i de länderna vi kommer Oro ifrån. por los niños del mundo. Jag ber för alla barn i världen. Para que ellos te conozcan, För Señor. att de ska kunna känna dig, Herre. Sabemos que falta poco tiempo. Vi vet att det är kort i tiden. Pero queremos, Señor, que tu palabra llegue a ellos. Men vi vill att ditt ord ska nå dem. Que la ciencia no los desvíe. Att kunskapen inte ska Que la vilseleda dem. tecnología no los Att desvíe. teknologin inte ska vilseleda dem. Sino que los acerque a ti. Utan att allting ska göra att Que lo que närma sig sepan dig. lo usen para tu gloria. För det de vet ska kunna användas till din ära.
Y yo te doy gracias, Och Señor, jag tackar dig, Herren, porque tú nos cuidas, för att du tar hand om oss. porque tú nos ayudas a crecer, För du hjälper oss att växa. porque tú no escondes de nosotros tu rostro, För att du skyddar inte din ansikte för oss, sino que quieres que te conozcamos utan vill att vi ska lära känna dig y que confiemos en ti. och att vi ska ha tilliten i dig. A veces confiamos en tanta gente Ibland har vi tillit i olika människor y nos decepcionan, och vi blir besvikna. pero tú nunca nos has decepcionado. Men du kommer aldrig svika oss. Oro para que cada uno en este lugar Jag ber för att varje människa som är i den här platsen se atreva a confiar ciegamente en ti. ska våga ha tillit Yo blind sé, i dig. Señor, yo sé, Jag vet. es de locos Det är som dårskap. creer y esperar Tro och vänta. algo que no vemos. Någonting vi inte ser. Pero a ti no te vemos, Vi ser inte dig, pero eres lo más poderoso que existe. men du är det mäktigast som finns. Que tu nombre sea glorificado Att ditt namn ska bli ärad ahora idag y siempre. och för alltid. Aleluya. Amen. Digno es el Señor.